Hej snälla barnen, jag har redan bakat pepparkakorna. Titta där, ser du? Där är de. Alla, och jag får fortsätta med några till. Snart ska jag gå och sova. När, direkt när klockan är 9 ska jag sova. Vet ni hur mycket klockan är? Vet du hur mycket klockan är? Titta, jag är på att göra en hjärtljudgran. Jag kan visa dig när jag är klar. Snart är jag klar med den, så ni kan se den snart. Tror du att, att den kommer att bli fin? Jag hoppas det. Att den kommer att bli jättefin, hoppas jag. Jag tror i alla fall det. Att den ska bli fin. Och den måste bli fin. Annars om den är ful så kommer jag slänga den. Eller inte slänga den, jag kommer äta upp den direkt. För jag vill inte ha fyra pepparkakor med våra sina. Så det kommer ändå inte bli någon fula. Äntligen är jag snart klar. Snart är jag klar. Snart är jag klar, vet du. Det är sista. Så. Ta-da! Ser ni? Oj! Hej då, alla barnen.